Från Emmodalen. Ja, vi ser ut att behöva lite bärgarhjälp där nere på Henrik Johansson från Kinda. Då är Hitchinson i väg också då. Då ska vi se vem som rycker åt sig ner. Titta på stackarna. Ska vi se vem som drar dem. Det är Lasse Lundes stack nummer 4. Johan Karlsson från Vimmerby är där framme i ledningen och så händer det grejer borta med två bilar, men nu är de igång igen, härligt. En andra plats på tänkt följd av Borg. Ja, ska vi se om vi får en riktig fight ut på det sista varvet. Kommer in ledande Johan Karlsson från Vimmerby och så kommer Borg då på insidan. Spikertornet då. Och det är fortfarande oförändrat när de kommer ner emot spikertornet. Det är Börje Adamsson, det är EDP, det är Bronberg. Oj, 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 vilken rullning han gör här nere då. Start nummer 26, Mikael EDP från Lassena. En fullspängare. Ja, då ser vi att det är en Det var framme i ledningen på Antonita Karlifrån. Se vad som var, ajajaj, och så gör Sanna Volvarsson en liten refär då. Står ute utanför banan. Kastade loppen nu. Ja, det är ajajaj, och på en andra plats i ett av Stefan Svensson Vimmerby. Oj! Aj, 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 och vi ser att det är trångt, trångt, trångt. Vi har fem bilar som är med och krigar om det här och det startar med det. Där är Stefan Svensson och Christian Borg, så ser vi att EDP upp och uppvaktar Christian Borg, vilket är 18 år.
Ska vi se, nu är han uppe jämtidigt med Jesper Frode och Jesper Frode trycker till. Ja, han behåller fortfarande ledningen. Mycket snyggt kört utan start nummer 105. Kommer långt ut. Aj, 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 och så har vi en ny ledare då, Anton Isaksson är framme i...